Hej och välkomna till ljudkontrollen i TV-studion i Mediehuset. I den här videoserien kommer jag prata om det här rummet i stort, men framför allt om mixerbordet som vi har här inne, som är ett Yamaha QL1. Jag kommer prata i första hand för kursen inspelning i studio och för de broadcastmixningsövningar som ni kommer göra i den kursen. Men det har också relevans för de som jobbar i det här rummet inom någon av film- och tv-produktionskurser till exempel. Och mixerbordet i sig, Yamaha QL1, är precis en likadan mixer som vi använder i live-ljudssammanhang också inom ljud- och musikproduktionsprogrammet och då inom live-ljud- och live-inspelningskursen. Så det jag går igenom gällande bordet kommer vara precis lika användbart där. Men fokus ligger i första hand på inspelningsstudiokursen och dess innehåll. Hur som helst, det här mixerbordet heter alltså Yamaha QL1. Det är i första hand ett live-ljudsmixerbord skulle jag vilja påstå, men det har också funktioner som gör att det funkar fint som ett broadcast-mixerbord. Det är ett digitalt mixerbord som har 16 plus 2 reglar. Och sen har det olika då regelbanker som vi hittar här på sjömixern. Så som är så typiskt för digitala mixerbord så är inte antalet reglar eller knappar eller rattar egentligen någon slags indikation på vilka funktioner som finns i det. För det finns alltså 16 plus 2 faders, men det finns 32 monokanaler, 8 stycken stereokanaler, 16 stycken mixbussar, 8 stycken matriser, det finns 16 stycken DCA-er och en masterbus, en Q-bus och lite annat kul. Det jag gör här när jag hoppar från lager till lager för övrigt är att jag trycker på några knapparna här. Här har jag mina lagerväljare. Där jag då kan välja mellan kanal 1 till 16, 17 till 32, stereo in eller DCA, mixbussar eller matriser. Beroende på vilket lager jag vill vara i. Om jag provar att zooma in lite mer här, ska ni se. Ni ser att det lyser en lysdiod här, det står A. Det är då A-faderbankerna. Det finns en B-nivå också som jag kommer åt. Om jag gör så att ni kan se det. Om jag trycker på den knappen längst till vänster och den längst till höger, då går jag över till B-lagret istället. Och B-lagret, de är så kallade custom fader-banker, där vi själva kan definiera vilka faders vi vill se framför oss. Men det är en mer avancerad funktion. Okej, åter till mixerbordet i stort. Och åter till kanal 1-16 där jag befinner mig nu. Nu ser jag mixerbordet i det skick jag gör när jag bara har startat upp det. När jag jobbar i det här rummet, så det första jag gör är att jag slår på strömmen här borta på väggen. Så som jag gör i alla rum i mediehuset. Skulle jag vilja det så finns det även en dator här inne som jag kan slå på. Den hittar vi här under. På den finns det bland annat Pro Tools, finns koppling till Nexus och sånt så jag kan spela in på den. Den är dock ingen förutsättning för att mixern ska funka. I tv-sammanhang går det alltså utmärkt att jobba bara med själva mixerbordet. På mixerbordet, förutom mina faders, så är den delen som man ser mest är den här stora touchskärmen här. Som är liksom det sätt jag mest interagerar med bordet förutom faderna. Och den vyn jag ser där just nu är det vi kallar för hemskärmen. Det finns två lägen på den. Det är en vy där vi ser en översiktlig bild över 8 kanaler och en annan där vi ser liksom en närbild med mer detaljer på en kanal. Och de här home-vyerna eller hemvyerna hoppar jag till och från här med hjälp av en knapp här som jag märkt upp med home. De här knapparna där för övrigt, de kallas för user defined keys. De är programmerbara knappar som vi har programmerat här som ska funka till vettiga saker i tv-studiosammanhang. Vad då de förprogrammerade knapparna gör, det är uppmärkt på dem med hjälp av såna här Dymo-etiketter. Så home alltså växlar mellan
översiktliga hemskärmen och detaljhemskärmen. Och oavsett vad vi är inne på så kommer vi alltid tillbaka till home när vi trycker på home. Jag startar mixern automatiskt när jag slår på strömmen i rummet. Så på med strömmen när vi kommer in så startar mixern upp. Sen vill jag alltid gå in och se till att jag laddar rätt presets. För som är typiskt för digitala mixerbord så finns det presets i den här. Och det finns då några som vi har gjort i ordning för att vara bra utgångspunkter för det ni ska göra. Och det som är bra med att alltid ladda en preset är att då vet ni att oavsett vad personen innan er har gjort eller inte gjort så kan ni liksom alltid komma tillbaka till grundläget så att det funkar så som det bör göra. Sen kan ni själva customisera presetsen och göra egna om ni skulle vilja. Men för det mesta arbetet här inne funkar grundpresetten väldigt bra. Vi kommer åt presetten här nere på skärmen. Det står scene och så någonting. Just nu står det scene 001. Om jag trycker på den, får upp en ny skärm här. Där jag har listan på mina scenes. Jag navigerar bland dem med touch and turn-ratten. Och det är då den som heter 001 TV-studion som är den som vi oftast använder här inne. Så jag markerar den genom att välja med touch and turn-ratten. Och jag trycker på recall. När jag har gjort det, då har jag liksom återställt alla inställningar i mixerbordet. Så har någon varit här före mig och gjort konstiga patchningar, konstiga kanalnamngivningar, equalizer-inställningar och annat så återställs det till grundinställningen när jag gör så här. Sen kan jag då förslagsvis trycka home så det kommer tillbaka hit. Okej, vi går in på djupet på en kanal för att kolla de olika funktionerna som finns där. Och om vi börjar med själva reglarna så har vi då reglerna i sig, som sagt 16 stycken, alltså en per kanal. Varje kanal har också en on-knapp. När den är on, då är den på. När den inte är on, då är den av. Att inte ha en on är alltså samma sak som att trycka in mute på ett mixerbord som istället har en mute-knapp. Vi har en mätare här på varje kanal. Vi har en cue-knapp som är samma sak som solo eller liknande PFL. Och vi har en select-knapp. Och den här select-knappen, den är väldigt viktig. En sån här typisk sak vi ser på digitala mixerbord. Det är med select-knappen vi väljer vilken kanal vi för närvarande jobbar med på skärmen och med de andra knapparna och rattarna här. För vi tittar på och jobbar med en kanal åt gången, men alla kanalers processering är givetvis aktiv samtidigt hela tiden. Så att vi selectar en kanal i taget, jobbar med en kanal i taget, men ja, allt det vi gör funkar ju samtidigt. Ska också nämna, här har vi små skärmar på varje kanal där vi ser kanalernas namn. Vi ser också en färg som vi kan välja själva och lite andra parametrar. Med kanalnamnen kan vi ändra också om vi skulle vilja, vilket vi kommer till så småningom. Men vi går in här på kanal 1, så att jag börjar att selekta den. Och så ska vi fokusera på skärmen här. För om vi då tar en titt på den, så vänstra sektionen här ser vi 16 stycken rattar som heter mix 1-16, mix 1, mix 2, mix 3, mix 4, 5, 6 och så vidare hela vägen upp till 16. De där är mixerbordets mixbussar, vilket funkar både som auxiliary sense och därmed som effects sense, och det funkar också för att göra subgrupper och liknande om vi skulle vilja det. Vi har även 8 stycken matriser som vi hittar om vi går in under matrix här istället. Som just nu är konfigurerade som 3 stycken stereomatriser och 2 monomatriser. Men det är mixbussarna vi kommer använda mest då just för effekter eller i mer live-sammanhang skicka till musiker, monitorer och liknande. Vi återkommer till hur vi justerar dem så småningom. Här sen står det A-gain och en ratt och det står Dante 1 Y00A bla ha bla ha bla ha. Det är själva preamp-sektionen av kanalen kan vi säga. Också där vi ser patchningen. För det här mixerbordet har många fler in- och utgångar än vad det har kanaler. Så vi kan då patcha in olika ingångar på olika kanaler. Det finns bland annat 16 analoga ingångar. Sen finns det 32 ingångar och utgångar i det digitala formatet Dante, och det är de vi använder här i TV-studion för att få in och ut ljud. Vid
så att säga normal tv-produktion så tar vi då in ljud från en stagebox som sitter i rackrummet här i tv-studion som har 16 in och 8 ut. I de övningar ni gör inspelning i studio så kommer vi istället skicka in signalerna från några Focusrite-boxar som sitter i patchrummet i ljudstudion. Men handhavandet blir detsamma. Men i alla fall, här uppe har jag då gain till exempel. Så jag skulle kunna ställa gain på en kanal genom att peta på gain-ratten och ställa in den med touch and turn-ratten. Gain är också en sån parameter som har sin egen ratt här. Så det finns en gain-ratt som alltid är gain oavsett vilken annan parameter som är vald. Så kan jag alltid gaina med hjälp av gain-ratten. Men jag kan också alltid välja att göra det med touch and turn om jag föredrar det. Jag kan peta på gain-ratten en gång till. Då får jag upp en undermeny här där jag bland annat kan aktivera fantommatning om jag behöver det. Jag kan också här välja input port. Här kan jag då ändra i min patchning om jag skulle behöva, vilket ni inte kommer behöva för det ni gör nu. Men här är då möjligheten att koppla olika ingångar till olika kanaler. Jag kan gå här, när det står just nu channel 1 och är en bild av en mikrofon med en blå bakgrund. Petar jag där så kan jag dels välja bilden där, det behöver inte vara den mikrofonen, det finns massa andra ikoner jag kan välja istället. Jag kan också välja Channel Color här. Den färgen jag väljer där hänger alltså ihop med den färgen vi ser här. Vilket jag hoppas att ni ser i filmen nu också. Jag är inte helt hundra på om det syns eller inte, men jag byter den till grön till exempel. Eller till orange. Eller tillbaka till blå, som den var. Och jag kan också, här det står Channel 1, eller ja, CH, mellanslag 1. Petar jag där så får jag upp ett tangentbord och kan namnge den här till vad det nu råkar vara. Och så kan jag trycka på krysset här, alternativt trycka home. Och som sagt, home pendlar mellan översiktlig vy och detaljvy. Vi ska göra som så också att jag ska göra så att vi har något ljud i själva mixen. Så jag kommer spela upp en multitrack från en dator här genom mixerbordet. Ja, så att säga, som om jag hade haft ett band i studion och mickar uppe där. Det som kommer skilja när jag spelar upp det från Pro Tools på det här sättet är att det kommer inte finnas någon gain-ratt här uppe. Bara så att ni vet det om ni ser det i filmen och noterar det. För nu kommer jag göra ett klipp och så kommer jag gjort om patchningen så signalerna kommer från Pro Tools. Okej? Okay. Så kommer det in ljud i mixerbordet just nu. Ni kan få se på reglarna och på mätarna här. Ser ni att det rör sig? Så jag har 16 kanaler ljud in i mixern. Precis som om jag hade haft 16 mickar i ljudstudion till exempel. Om vi börjar med kanal 1 här så är det baskagge. Jag skulle kunna Q-lyssna den för att höra den. När jag Q-lyssnar får jag även upp det jag Q-ar på mätaren här. Perfekt när jag ska ställa gain. Men som sagt, just nu har jag ingen gain-ratt på i och med att jag kör det här från Pro Tools och inte från en faktisk mikrofon. Men jag kan dra upp min regel här och jag hör ingenting i nuläget. Jag får utslag på mätaren här i rummet, den stora som vi använder som broadcastmätare. Och på min mastermätare där, menar jag. Därför att då regeln är uppe och masterregeln är uppe. Men jag hör ingenting och det är för att jag inte har någon volym på i högtalarna här just nu. Och högtalarvolymen, den korrigerar jag här på skärmen. Där, level, markerar den. Touch and turn. Då hör jag min baskagge. När den är uppdragen så hör jag då också om jag skulle dra ner regeln och cuea den istället. Så kan jag lyssna på den med regeln neddragen. Så, upp med regeln. Jag kan nu gå in och börja med att dra ner volymen lite igen. Så, petar in mig här uppe igen, där jag hade gain-ratten förut, channel, och så vill jag namnge den här nu, så kallar jag den för kick. När jag skriver det, så är det också det namnet som dyker upp här. Jag försöker på en fin
videopanorering där. Det gick så där, men ni ser. Kick. Nästa. En snare. Jag kan namnge den på samma sätt. Och när jag gör det, sticker namnet upp. Och sen har jag då 14 kanaler till att namnge. Så jag gör väl det helt enkelt. Där är jag alltså då klar hela vägen. Notera för övrigt när jag har den här skärmen uppe här där jag namnger kanaler, att om jag då släktar en annan kanal med släktknapparna här, så att nu är jag på 16, det är 16 jag ser på skärmen. Släktar jag 15 nu, så är det 15 namngivning jag får fram, och 14 och så vidare. Så det är ett snabbt sätt att jobba på när man ska namnge saker. Jag skulle också kunna kika lite på det här med färgläggningen här. För att nu är det den färgläggningen som är som standard. Första 4 blå, sen är det 4 lila, rosa-aktiga. 4 stycken ljusblå och 4 stycken gröna. Men det stämmer inte så bra överens med vad som faktiskt är på kanalerna nu. Så att vi kan gå igenom vad som är på varje kanal och samtidigt fixa till färgen också. Så, kanal 1 vill jag börja med. Släkta den. Kick. Blåbru är bra. Kan jag tänka mig att ha på trummorna. Vi ser färgen där till exempel. Kanal 2. Snare. Det också vara blå. Jag bryr mig inte om att ändra ikonerna nu för att det är så lite man ser det i själva interfacet här, så att det gör mig liksom ingenting. Sen har vi 3 toms här. Tom 1, tom 2 och tom 3. Tom 3 ska det också göra blå. Sen har vi overheads, 2 stycken, left och right. De vill också göra blå. Jag har trumambience, left, right, left, right. De är också blå. Jag har bas. Den var röd. Nej, orange. Gitarr, left och right. Den kan vara ljusblå, det funkar bra. Så en lead-gitarr. Den kan få vara grön. Då får gitarrsolot också vara det. Sen sång får i det här fallet vara magenta. Och nästa här, Vox H, Vocals Harmony, får då också vara magenta. Och så drar jag upp en grundmix. Okej, åter till kanalparametrarna. Vi kikade här nyss där vi kan ställa gain i vanliga fall och ställa patchning och namngivning och sånt. Under här har vi panoreringsratten och vi har också huruvida kanalen ska vara bussad till stereobussen eller inte. Ja, det ska den ju vara nu. Panoreringen är också en sån funktion som har sin egen ratt här ute, så vi alltid kan panorera en kanal. Eller vi kan då touch and turn. Så här skulle jag då kunna ta och panorera ut sånt som ska vara i stereo. Så till exempel trumöverhänget. Left till vänster. Right till höger. Samma med trumambiensen, left till vänster, right till höger. Notera att jag nu använder den dedikerade panoreringsratten. Jag kan istället ta gitarrerna här, left och right. Så använder jag touch and turn, så left, touch. Nu tryckte jag 2 gånger här så jag fick upp en submeny istället. Där jag ser flera kanaler på en gång. Så den kan ju för all del titta i, eller så stänger den igen. Och så tar vi och touch and turn, left. Selecta nästa. Notera att när jag byter vilken kanal som är selectad så hänger det fortfarande kvar vilken parameter som är så att säga senast touchad och vilken jag då kan styra med touch and turn. Om vi då fokuserar in här nu på baskaggen. Nu har jag mutat allt utom kick.
så kan vi använda den för att kika på lite olika parametrar mer. Vi har ett delay här som då inte ska förväxlas med ett effekt delay, alltså för att få ett delay, lay, utan det är för att fördröjningskompensera mikrofoner på olika sätt, till exempel. Om vi har mikrofoner på väldigt olika ställen som behöver fördröjas relativt till varann, eller om vi av en eller annan anledning behöver fördröja en eller flera kanaler. Det behöver vi inte hålla på med som det är nu. Vi har också ett högpassfilter som vi kan slå på, on off på en och trycka så. Och vi kan styra det antingen med touch and turn, eller så har vi även ett dedikerat highpassfilter frequency reglage här som funkar lika bra. Och så har vi en EQ här nere. EQ:n kan vi styra med egna reglage här. Ska jag zooma in lite på dem. Ska jag få se hur det ser ut. Vi har då tre rattar. En för Q, en för frekvens, en för gain. Och fyra knappar. De knapparna motsvarar då de fyra EQ-banden som finns på varje kanal. Så om jag vill ställa in själva low-filtret, väljer low, eller low-mid, high-mid eller high. Och när jag gör det så ser ni också på skärmen, förhoppningsvis ser ni det också, att olika delar av EQ:n där blir lite extra outlined. Så man ser att det är den vi jobbar med just nu. Ställer jag high-mid här, vrider på gain-ratten här, så ser ni också att gain vrids upp där. Ni kan också se det på den grafiska indikatorn där. Eller high. Eller low, mid och så vidare. Ja, ni fattar. Men alla de här är också då återkomna via touch and turn. Så vi kan väl köra lite baskagge för att se. Den här skulle jag då vilja få fram. Punchen är ganska okej i den, men jag skulle vilja få fram lite mer attack i den. Så vi går in på high mid här. Jag för min del föredrar att jobba med touch and turn här i allra högsta grad. Och jag kan också tycka det är rätt trevligt att om jag petar på en av parametrarna och igen så får jag upp undermenyn för EQ:n. Där jag lättare kan ställa sånt som om high EQ:n ska vara shelvingfilter eller om den ska vara ett lågpassfilter eller om den ska vara ett bellfilter den också, precis som de andra frekvenserna. Jag kan också ställa, man kan bypassa individuella band om jag vill. Här kan jag också ställa högpassfiltret. Lowfiltret kan det också vara bellfilter, shelvingfilter eller bellfilter. Bellfilter, shelving. Ser även medan jag pratar här att det finns något där det står precise där uppe. Det finns alltså fyra EQ-typer. Precise, aggressive, smooth och legacy. Jag har inte provat runt bland de här överhuvudtaget, måste jag erkänna. Jag har inte sett parametern förrän nu, så att ni får helt enkelt läsa manualen och prova er fram. Då ska vi se lite mer high-end bett på den där. Kanske också faktiskt aktivera högpassfiltret och filtrera vi så här, ja men 40 Hz ungefär. Men istället boosta på här i 80. Där. Det blir fint det. Kan jag stänga den submenyn. Kan gå vidare och se att här uppe har jag två fält som heter Dynamics. Dynamics 1 och Dynamics 2. Och det är då gatar, kompressorer, deessers och liknande. Som standard så är Dynamics 1 en gate och Dynamics 2 en kompressor. Men det kan vi ändra på. Men vi kan ju testa dem. Jag börjar då med att aktivera Dynamics 1 här, on. Så har jag parametrarna Threshold, Range, Attack, Hold och Decay. Threshold har också sin egen parameter här ute. Jag zoomar ut lite.
eller sin egen dedikerade ratt, så att den kan vi också alltid vrida på. Men jag kan då vrida den med touch and turn, och jag kan vrida de andra parametrarna med det också. Zooma in här så att ni ser. Och så ska vi ta och ställa lite kortare decay-tid på den här. Ganska kort decay-tid. Och lite längre hold istället tycker jag om. Jag skulle nog egentligen inte gata den här kicken, men ni fattar principen så här. Kan jag göra samma sak med kompressor. Aktivera den. Nu ställer jag in thresholden där med dedikerad threshold-ratten. Och så längre attack. Att smacket kommer igenom. Och kort release. Det var lite väl mycket kompression kanske. Så avaktiverar dem. Ja, definitivt bättre utan gaten. Men gaten lät ju inte alls särskilt bra. På samma sätt som jag kunde göra med EQ:n så kan jag här peta igen på en parameter när jag väl har selektat den. Och då får jag upp en mer detaljerad vy. För Dynamics 2 i det här fallet. Eller då Dynamics 1. Och där kan jag också ställa in om det ska vara i det här fallet gate, ducking, compressor eller expander. Medan Dynamics 2 är compressor, compander H, compander S och deesser. Det vanligaste att jobba med är väl antingen kombinationen gate och kompressor eller kompressor och deesser, kan jag säga. Då har jag mutat allt utom virven just nu. Släkta den. Så den här tror jag dock att vi faktiskt ska gata. Så också jag så att jag kör igång overheaden samtidigt här och har med den. Kanske även ambience så. Någonting sånt där. Och den här virven, den vill jag då också ha efterklang på. Och det här mixerbordet, det har ett helt gäng inbyggda effektenheter. Eller effektrack som Yamaha kallar det för. De hittar vi då på skärmen här om vi går på knappen som heter rack. Som ni ser där. Rack. Går in på den. Och då har vi tre olika vyer här. GEQ. Där vi då har 8 stycken 31-bands grafiska equalizers. Vi har 8 stycken effektslottar. Och ytterligare 8 premium-effekter. I grundkonfigurationen av mixerbordet och den här TV-studion-presetten så har vi ingen premium-effekt inne. Under effekterna har vi 4 stycken mer dynamikkompressorer. 2 stycken dynamikprocessorer, 2 vanliga kompressorer, en sån här bandkompressionsemulering och en multibandskompressor. Men de är liksom inte inkopplade någonstans. Sen har vi 4 stycken efterklangsenheter, 3 reverb och 1 delay. Hall reverb, room reverb, plate reverb och modulationsdelay. Om vi zoomar in lite här igen så ska vi då se att här kan vi då se in- och utgångarna för de här också. Här ser ni det. Mix 13 står det här till det första reverbet. Mix 14 till det andra. 15 till det tredje. 16 till det fjärde. Och på utgångssidan så står det då att ettan går till FX return 1 left och right. Tvåan går till H-reverbet går till FX return 1 left och right. Room reverbet till FX return 2 left och right. Plate reverbet till FX return 3 left och right. Och modulayet till FX return 4 left och right.
De här FX-returerna, de ligger bland stereokanalerna. Så att vi kan börja med att hoppa över till dem och se till så att faktiskt de är uppdragna, så att returerna är på. Då går jag till lagerväljaren här. Eller fader bankväljaren om man så vill. 1-16 är vi alltså på nu. Om vi då istället går till stereo in där och kikar ner på faderna, då har vi de 8 stereokanalerna här. 1 left right, 2 left right, 3 left right, 4 left right, 5, 6, 7, 8. På slutet här är sånt som är lite mer tv-produktionsspecifikt som vi inte bryr oss så mycket om nu. Men de första 8 reglerna här då, alltså FX 1 left right, 2 left right, 3 left right och 4 left right. Det är returerna för våra effekter. Så vi kan ju då börja med att helt enkelt dra upp dem till 0. Här kan jag också notera att när jag drar i left eller right på en kanal så följer den andra kanalen i som hänger upp med den med. Så att left right hänger ihop hela vägen. Vi kommer gå in snart på hur vi själva gör det med kanaler. Men om de är uppdragna, då är mina effektreturer alltså uppdragna. Så kan jag gå tillbaka igen till hit, till min snare. Och så ska vi titta på skärmen. För då, som jag sa, hade jag alltså 3 stycken reverb och 1 delay. Reverben får sin signal från mix send 13, 14 och 15 och delayet från 16. Här funkar alltså de här mixbussarna som auxiliary sends. Det är i mitt tycke enklaste sättet att jobba med det här nu. Det är att då släkta en av dem. Släkta då till exempel mix 13 för hall reverbet och vrider upp den. Konstaterar att det inte passar så bra just där. Tar kanske plate reverb istället. Det är väl något bättre. Någonting sånt där. Men istället skulle jag ha delay. Det jag gör, som ni inte ser mina händer, gör nu är att jag slår av och på overheaderna och ambiensnickarna också för att höra lite sammanhang. Om jag tar mix 16 här så går delayet. Om man vill ha en delay-effekt istället. Och apropå overhead och ambience så ska vi också titta på det här med kanalreglerna som hänger ihop. För att det här är då overhead, left och right, left, right, ambience left, ambience right. De här skulle jag vilja hänger ihop så att när jag drar i overhead left ska overhead right följa med. När jag drar i ambience left ska ambience right följa med. Och omvänt. För att göra det så kan jag börja med att dra ner reglerna så att de liksom har samma nivå. Sen går jag in på skärmen. På det som kallas för channel job här uppe. Channel job och väljer alternativet channel link. När jag är inne i den vyn, då kan jag använda select-knapparna för att länka ihop de här. Så här är overhead left och right. Så om jag håller ner left och trycker ner right, då har jag parat ihop dem. Då kan jag göra samma sak med ambience left och right. Håller ner left och right. När det då är gjort, om vi tittar på faderna, dels ser ni select-knapparna, att när den ena lyser så blinkar den andra. Om jag nu, oavsett vad jag har selectat, om jag drar upp overhead left för overhead right med, omvänt drar upp overhead right för left med. Jag drar upp ambience left och right för det med. Jag drar upp ambience right och left för det med. Sen vill jag peta in basen i det här nu härnäst också. Så vi ska ta lägga på den. Men den skulle jag vilja processera lite extra. Jag skulle vilja ha en förstärkarsimulering på den. Kanske även en lite mer högkvalitativ kompressor än den som ligger direkt på kanalen. Så då kan jag använda flera av mina rack-effekter. Om jag då går in i rack här igen. Där står det FX1 mount, FX2 mount, 3 mount och så vidare. Det är där vi så att säga monterar effekterna. Så om jag trycker på FX1 mount där. Få upp en undermeny där jag kan välja bland lite olika typer av moduler. Jag kan ha en 31-bands EQ här också. Jag kan ha en 15-bands EQ. Jag kan ha en effekt. Eller jag kan ha en 8-bands parametrisk EQ. Men effekt blir bra, men jag ska byta vilken typ av effekt det är. Och det gör jag då genom att
peta på själva effekten här. Så får jag upp inställningarna för den. Då kan jag gå in här på den och välja någonting annat här. Då skulle jag vilja ha Amp Simulate som jag hittar här nere just nu. Vi börjar bara göra så. Sen ska jag peta in den på själva baskanalen. Det kan jag göra härifrån eller jag kan göra från baskanalen. Jag tycker det är tydligast att göra från baskanalen, så att jag går dit helt enkelt. Det är basen som är släktad. Här har jag inserts för kanalen. Jag kan peta upp en större bild där och har då två insert sends och returns, eller insert out och in på kanalen. Här kan jag skicka ut till någon slags hårdvara om jag vill, eller jag kan då behålla det i bordet, vet jag, tänker jag nu. Så att insert out tänker jag skicka till, jag scrollar i listan här, till mina effektrack, till amp simulate, ut dit, tillbaka in också därifrån, effektrack, amp simulate, close och on, så att den är på. Där hör vi klart och tydligt att förstärkaren är med. Bypassar den, låter det så här. Nu ska jag ställa ett sound jag vill ha där. Men sådär någonting kanske. Funkar väl rätt så bra där. Vi gör det med en premium-effekt också. Jag hoppar över till sången här. Lägger med den också. Det finns då två sångspår på den här. Vocals och någon slags oktav-vocals. Här är den lägre stämman. Den högre. Then one can wish. You wanna know what it's really like. Här skulle jag vilja då ha en LA2-style-kompressor, tänker jag mig, på den som heter Vocals. Så jag har den uppe här. Jag går in i mitt rack först med mina premium-effekter. Ska jag då montera in en sån nu. Gör en peta här. Då har jag ett par stycken olika den jag är ute efter just nu. Opt 2A, alltså Optical 2A. Ja, sakerna kan ju inte heta exakt som det de emulerar av upphovsrättsskäl och liknande, men det här är ju då en LA2-emulering. Man kan montera den som en dual, alltså för att två separata kanaler på den, eller en stereo, i det här fallet intresserad av en dual, för jag vill ha en kanal just nu egentligen bara till min sång. Skulle jag till exempel komprimera trummor eller någonting i stereo, ja, då skulle jag rimligtvis ta stereo här istället. Här kan jag också sköta patchningen, så att här kan jag gå in och då istället välja inserts, vilka inserts jag vill ha. Jag för min del tycker jag är mycket tydligare och gå tillbaka till selected channel för vocals. Gå in på inserts här, insert out går till premium rack nummer 1, kanal 1 på den. Och i det här fallet så var den så smart att den direkt satte tillbaka returen på samma ställe och aktiverade den. Kan då gå till mina rack igen. Petar upp den här så att jag ser den. Just let it grow. I lie awake and dream the truth. My colors show in black and blue. The distance between me and you. I won't move again. Och när jag ändå håller på med den, så sången är ju också en perfekt kandidat att ha lite reverb på. Så jag går tillbaka hit till Home-vyn, selectar Hall Reverb-senden, Mix 13 till exempel. I wanna feel lite sånt. Something more than this. Perfect bliss. Delay. That one can win. You wanna know what it's really like. Vi ska titta på två saker till som båda rör de här mixbussarna på mixerbordet.
De som då funkar, som jag sagt, dels som auxiliary sends, vilket är vad vi använder som hittills för att skicka signal till effekter. I och med att de är auxiliary sends så funkar de alltså för att göra medhörning till musiker och liknande, vilket är vad vi ska titta på nu. Och sen ska vi också titta på hur vi använder dem för att göra subgrupper, för att till exempel göra en gruppprocessering av trummorna. Om vi då börjar med att använda dem för att skicka medhörning, så är det då så att på själva mixerbordet har vi 8 analoga outputs. 1-6 får sin signal från mix 1-6 här. 7 och 8 får helt enkelt stereomixen från mixerbordet, alltså det som är på den här fadern. I rackrummet i tv-studion så finns det en stagebox som också har 8 outputs. Output 1-6 på den får också sin signal från mix send 1-6. Och 7 och 8 får stereobussen. Och det funkar på ett liknande sätt när ni har en stagebox och kör live-ljud. Så om jag skulle vilja göra någon slags medhörning här, en medhörningsmix i mono till exempel, till en medhörningslåda eller någonting, då går jag in och tar till exempel mix 1, kanal för kanal, släcka kanalen, släcka mix 1, vrider upp den, nästa, vrider upp den, gör en mix jag vill. Eller så kan jag använda funktionen sends on faders. Jag har knappar här som är märkta med det. Om jag då nu har mix 1 här vald, om jag trycker igen på den, då ser ni att hoppa faderna ner här. Det börjar lysa här på alla sends on faders-knappar, utom ettan som blinkar. Att den blinkar betyder att det är den senden vi har på faders. Alltså, det vi har på reglerna här nere nu, det är send 1 på kanal 1, 2, 3, 4, 5. Så för att göra en medhörningsmix på allting till send 1 så kan vi dra upp reglerna här istället för att vrida på själva rattarna. Och där kan vi då se att om jag drar upp regeln här, drar upp den, och samtidigt så tittar vi på skärmen, så ser vi att ratten där för mix 1 går upp. Omvänt, om jag skulle vrida på ratten, så kommer fadern åka ner eller upp, beroende på om jag drar upp eller ner. Så det är då sends on faders, alltså att vi kan få våra sändar här på fadrar istället. För att gå ur det kan vi antingen trycka igen på den som blinkar, eller trycka home. Trycker vi home så skiftar vi också till den andra home-vyn, så växlar vi mellan de här. Så, det var den ena varianten. Den andra varianten är då att göra någon slags subgrupper av de här. Och det skulle jag då vilja göra. Jag skulle vilja göra en trumgrupp nu, så att jag har trummorna på en stereobuss som jag sen kan bussprocessera. Jag skulle vilja lägga en kompressor över hela trumpaketet här. Och då tänker jag mig att jag ska ju välja vilka mixar jag använder. 13, 14, 15, 16 ligger som effektsändar. Det är väl rimligt att ta för vana alltid spara några för att kunna skicka medhörning. Vilket jag inte behöver göra om jag bara sitter och mixar någonting färdigt nu. Men bara som någon slags egen praxis. Så jag tänker mig att jag utgår ifrån, säg mix 5 till exempel. Så mix 5 och 6 skulle jag då vilja skicka de här till. För att göra det så börjar jag på skärmen, går in i setup-menyn här, och så har jag ett alternativ som heter bus setup. Går in där så kan jag välja inställningar från olika bussarna. Då skulle jag vilja att 5-6, till att börja med vill jag att den ska funka som en stereobuss istället för två monobussar. Så jag väljer stereo där. Jag väljer också panlink där, det betyder att panoreringen mellan buss 5 och 6 följer kanalens panorering mellan left och right. Jag kan också välja här mellan vary pre-EQ, vary pre-fader och fixed. Vary betyder variabel sändnivå, det vill säga en ratt som justerar hur mycket lite vi skickar före EQ eller före fadern. Fixed, då är det on eller off helt enkelt. Så jag petar in fixed och så kan jag gå tillbaka och titta på hemskärmen. Då ser ni att då har rattarna försvunnit här och ersatts av en on-knapp bara. Om jag nu tar trummorna, kanal för kanal, börjar med kick, on, snare, on, tom 1, tom 2, tom 3, overhead left, overhead right,
ambience left, ambience right. Då skickar jag dem till mix 5-6 här nu. Just nu skickar jag dem även till stereobussen eftersom stereo här är iklickat. Så det ska jag klicka ur. Skicka inte längre kick dit, snare dit, tom 1, tom 2, tom 3, overhead, left och right, ambience left och right. När det är gjort och jag spelar upp mitt backing track här så hör ni att vi inte längre har några trummor med där. Och det är för att de inte går till stereobussen längre. Mutar jag allting annat här så länge. Trummorna går alltså inte till stereobussen längre. De går till mixbus 5-6. De hittar jag här under mix slash matrix. När jag går dit så kan jag också se att det rör sig här på 5-6. För det är då min trumbuss nu. Skulle jag cuea dem, då hör jag mycket riktigt trummor. Men jag kan då selekta dem och titta på skärmen. För då har jag ett balansreglage här och jag kan aktivera sänden till stereo. Balansreglaget är lätt att luras på, tror jag att man ska, som jag håller på att börja göra här nu, lägga ena till vänster och andra till höger. Men de ska helt enkelt behållas uppe i center nu när vi har dem stereokopplade. Men de ska då kopplas till stereomixen också sådär. När det är gjort så hör ni att då hör vi trummorna, även fast ingenting är cueat. Drar jag ner de här reglarna, blir mindre trummor. Bra om ni ser reglarna när jag säger det. Men drar ner de här reglarna, mindre trummor, mer trummor. Jag kan slå på de övriga kanalerna också. Mer trummor, mindre trummor.